Det regeringen föreslår i det här läget är att minska underhållet och framför allt minska investeringarna. Man säger att man förstår problemen och vill göra någonting åt det, men det är helt uppenbart att så är det inte. Det finns inte en insikt om att det här är ett allvarligt problem i Sverige, i den regering som styr Sverige idag. Jag tycker att det här är oerhört allvarligt. Det är istället för att tala om åtgärder som innebär att öka insatserna för drift och underhåll, att öka investeringarna för att långsiktigt lösa problemen genom att bygga nya spår, nya järnvägar, moderna järnvägar så att vi får en svensk industri som kan konkurrera och att vi får människor som kan transportera snabbt och modernt, så står ministern här och försvarar neddragningar i trafiken för att klara problemen.